arbetet så är ju gjort med skrintryck i flera lager där det finns ett landskap eller en miljö och människor, bilder, fotografier på människor inlagda. Mm. Och då funderar jag, de här människorna som finns, är det gamla bilder eller tagna nu? Ja, precis. Det här är faktiskt utsikt från mitt köksfönster hemma i Tärna. Den bilden har du tagit själv? Ja, precis. Så att, och här är vinterlandskap. Och så anar man i skuggorna tidigare generationer som finns bland oss. Så det där är en gammal, det är en bild på Sameföreningens bildande 1919 i Tärnaby faktiskt, de personerna där. Men det är den här saivomyten som finns, att det finns personer som har gått bort så att säga, före oss. De finns kvar i landskapet, i fjällen eller skogen, och ibland kan man höra dem och se dem. Det finns till exempel i Finland många sjöar som heter Saivolaxe. Och det är precis den där myten. Man trodde att antingen bodde de i dubbelbottnade sjöar eller i landskapet. Så det är en urgammal tro egentligen. Jag tror att den är ända från keltisk tid. De här, alltså, då funderar jag, de finns ju med samma bilder, alltså fotografier. Underlaget för skrintrycket på fotounderlaget, det förekommer ju samma fotografi på flera ställen. Ja. Som du har placerat ut i olika landskap. Mm, ja, det stämmer. Det blir ju lite intressant för att de har väl vandrat runt i fjällen på olika ställen, de här människorna, ja. Antar jag. Men tanken är också att naturen, den är kvar. Den finns så att säga. Jag har bara återbesökt platser där jag har sett ett gammalt fotografi, kanske från slutet av 1800-talet. Jag har återbesökt den platsen, till exempel i somras. Och jag har tagit bilder och man ser landskapet är förvånansvärt oförändrat. Man kan säga till och med att samma buske växer på samma plats. Så naturen är evig, vi människor tillfälliga besökare, men det finns knappt något spår efter oss, i alla fall inte uppe i Sápmi. Man kan se kanske några stenar, det kan vara möjligtvis en lägerplats. De här bilderna på människor, är det gamla bilder allihopa här i hela utställningen? Eller? Inte alla, men jag har ju någon sorts försökt trycka ihop tiden till ett plan. Att det inte finns någon tid, utan att vi är i samma tid just nu. Mm. Det är lite den känslan man har faktiskt. Det handlar om arvet också, vad man har fått med sig. Det är ju intressant, för det är lite olika bilder. En del bilder är ju svårare och tar det längre tid innan man upptäcker de här människorna, att de kommer fram också. Ja, just det. Egentligen, jag håller ju på med ett sorts primitivt fotografi, känns det som. Fast jag gör det med måleriska medier. Mm.